Hold on!
Ja, vänd igen då! Thank you.
Bırak bırak sen yoba. Chantier! Emil! Emil! Kom!
glas för dig? Nej, att det är dricka. Jaha, bra. Jag vill inte ha det på planen. Nej, jag fattar det. Det är alla som har tänkt upp.
Jag kan ta in.
höger, till höger Macke. Håll upp! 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 Håll upp!
Lad! Visa mitten! Visa mitten! Stäng upp här! Höger! Kom Kom igen! Kliv!